på city för länge sedan. Jag vet inte varför jag aldrig sett förlåt. Jag har suttit häktat på skåret på listan på sida så jag har hållit mig därifrån. Jag skönar blomstertid, nu kommer med de andra till fröken Bergström på Orientonen. Jag stod i klassrummet med vattenkam och tår och försökte komma ihåg alla orden. Och ni vet jag gråter aldrig när jag går på begravning, men när jag ser den på tv så börjar jag som ett barn. Jag glömde min första kyss men jag minns klart och tydligt när jag fick rollen statsautograf. Oh,